på till sin start. Annika och Emma, de är väldigt snabbare. Jag slänger in min flaska. Wave 5 for a little bit. The 18, let's go. Yeah, get him, eh? The awesomes. Ace of me, the awesomes. Skåven! Snart och start! Snart! Dags för starten nu och maraton! Ja, det är en halvtimme kvar, men vi har aldrig varit närmare. Nej, jag har aldrig väntat så länge. Det är samma. Ja, det ska bli häftigt.